Lunch. Det är inte bara maten som skiljer sig mellan Sverige och USA, utan även valsystemet. Om du får 10% av rösterna i Sverige så får man ju 10% av platserna. Men riktigt så jobbar inte amerikanerna. För att vinna en hel stat i USA-valet behöver du bara få fler röster än motståndaren. Det spelar alltså ingen roll hur jämn matchen är. Om ena sidan får 1% fler röster så tar de hem hela staten. Det är winner takes it all som gäller. Ja, det här var ju jävligt gott alltså. Men det är ju inte som pyttepanna direkt. Ja, se på fan. Det verkar precis som att jag vann i hela New York.